Är ni redo att se koreografin nu då? Jag måste bara... ska ta lite luft. Va? Felix? Va? Alltså, jag har aldrig dansat innan. Jaha, men du fixar det. Jag lovar. Leta på mig. Kom nu. Så. Shit. Jag vill bara säga tack så mycket för en jättebra spelning. Vem då? Felix. Ja. Får du verkligen vara ute så här där? Är du singel? Ja! Fattar du inte att du skämmer ut både dig själv och oss? Vi känner dem. Vi kan göra vad vi vill. Skandaler är svinbra på er. Sen när blir ni så stiffa.